Ja, nog för att ha en M2-hårddisk, men jag höll på med annat under tiden jag laddade. Sen kom jag på att jag var tvungen att läsa det lite sent. Ja, jag laddade 25% liksom. Jag fortsätter fortfarande, är du kvar? Klar. Ja, färdig laddat här då. Jag kan säga att om du införskaffar dig en M2-hårddisk så går det snabbt. Eller två. Jag har ju tyvärr bara på vanliga SSD, jag har inte på M2. Oh my god. Vad fan är det, natt? Ja! Why not? Äntligen! Why not? Night vision har du. Skydd era analer, Sigma är här. Det är mörkt ute också. Ja, det gör det ännu värre. Fan, så har de tagit bort lådan, så har vi ingen nattutrustning. Jaha, vi har. Jag har night vision på fejan. Jaha, vänta, jag fick här ett... borta. Här. Jag fick ett night vision sikt i alla fall. Jag har ingen... Ja. Jag har ingen cool luxury. Så, har du en LG-er. Vanlig. Victor bara ger upp dem för att fråga inte. Men tack så mycket. Nej, precis. Den. Där är den. Fan, tror vi var Black Hawk nu. Men vi har fått Osprey. Har ni ja, precis, har ni något roligt att skjuta med då? Har ni något hammer? Ja. Little Bird. Gör du fan inte? Nej, för du kommer blinda halva kompaniet. Ja, Scandi och Sigma. Uh-huh. Ni kan preppa Little Bird med två AGM och Rocket. En som är Niklas. Tack. En som är Night Vision, vet. Haha. Ska vi se. Se att du har kört en lastbil på en... Saknar ett stycke... Har du aldrig varit på ett gång för dig? Det är inte så stöd. Ja, det har faktiskt inte varit i verkligheten. Okej, det var rätt stöd faktiskt. Ja, vilken lampjävel du har. Det finns. Vad sa du? Vill du ha båda AGM-raketer eller vill du ha annorlunda? Ta 2X AGM och en rocket pod. Båda. Ja. Ja, vi har två stycken, det var nice. Nu är det lite. Vänta, ska jag... Det är M229 Hydra inom parentes M261. Jag slänger på en sån här. Så nu. Vi kan ju fylla in gemensamt till att börja. Stolar till dig också. Är det vitt? Ja, eller
14 nästa AG. Victor Lima, Victor Lima. Minnet från. Från Sierra Lima, förbindelsen provas. Ska vi kom. 5 av 5, klart slut. Nu disconnecta Scandi. Whoops. Oj, Mörkel? Ja. Vad har ni för... det är Littlebird för KAS eller? Och ja. Helikopter 14 samt Chinook för transport. Plus Osprayen där. Plus Osprayen, okej. Okay. Och sen har vi en Huey för Medevac sjukvård. Okej, okay, så Huey är Medevac. Vad var det för Carlsson på den? Needle. Needle, just det. Icepack är logistik. Hammer är attackhelikopter. Och Needle är sjukvårdshelikopter. Yes. Ja. Och jag gissar på att det är till LZ-Kan som vi ska flygas in till. Jag har inte hört något än, men det verkar ju rätt rimligt. För jag har... jag var inte med i söndags, så jag har ingen koll på hur långt vi hann. Men de flesta säger att vi hann klart upp till First Platoon här uppe. Så att vi lyckades ta hamnen. Och att vi nu ska vidare mot objektiv 3. Och det borde vara den här. Ja, där nu ska vi se. Vad heter den då? Genghis. Eller? Precis. Ja. Ja, då är det ju... frågan om man kan trycka sig ända in på Alsätt och Sparta, det kan ju bli hett. Det blir nog alldeles för hett till en början. Ja. Så jag tror nog mer på Kan där faktiskt. Alsätt och Kan, få in grupperna. Och bädda, flyga in ammunition med Icepack. Till Sparta sen. Till Sparta sen. Ja, för det är ju en blå linje som går från Kan upp till den här Overwatch-positionen höger om Sparta. Mm. Och sen ska andra skyttar gå via gröna linjen väster om objektivet, ser det ut som. Ja, men jag tror att jag kommer nog inte använda grön linje. Nej. Grön linje kommer nog vara sekundär väg om blå linje ja. Funkar. Det här är ju, ja. Planen är ju gjord för två plutoner. Ja, just det. Ja, det just är typ 600 meter spridning mellan. Ja. Det känns lite mycket för när jag ja. Har tre grupper. Ja, det är väl lite mastigt. Så det låter ju vettigare att hålla dem samlade då. Yes, tack. Ja. Alfa Sierra Svaka. Scandia tillbaka. Eller? Ja, de står och laddar dem. Jag har faktiskt testat att det är lys på
nu, nu har ju GRK, jag har oändligt med rök i den nu, för vi har fixat det jävla stora packen CSV-problemet vi har haft sen, sen förra året. GV-röken är effektiv, men skytten som skjuter den är lite hackad. Okej, så sen. Skande. Jo. Jag ska bara checka här in mig. 5x5. Jo. Ja, nu har jag drog alla rockets kan vi fylla på minigun. Ja. Är vi ute med de här Little Birdsen långt ut? Mm-hmm. Och Tangos position är relativt safe, så kan vi ju nyttja deras lastbil för att rearma Hammer. Ja, det kan du göra. Ja, fixar ni om. Sätta Sparta för att fylla på ammunition och därefter flygas ut mot nästa objektiv. Bakom mig här så har vi en bild på hur det ser ut. Och ja, det är typ det jag har. Är det någon som har några frågor? ROE. Vilka möter vi? Ryssar. Ryssar, okej. Eld får öppnas mot bekräftade kontakter. Sprängfogas, ROE. Ingen förväntad civil närvaro i staden. Då får spräng nyttjas, men i som möjlig mån, eller spräng får nyttjas i stan, men håll användandet till så litet som möjligt för att inte förstöra husen som är runt omkring där. Några mer frågor? Det stod något om tillfångatagna befäl och lite intel också, tror jag. If possible, locate intel on enemy positions and capture enemy officers that could be interrogated back at our ship. Tur att du har briefen. Ja, okej. Okay. Men då ser vi officerare så försöker vi tillfånga ta dem. Och hittar ni intel så rapportera till gruppchef som rapporterar till mig. Taget. Fler frågor? Ta det som ett nej. Bra, då kan grupperna utgå. Ni kollar över all utrustning så kommer inom kort komma vilka helikoptrar vi ska sitta upp i. Check. Framåt, framåt. Victor Lima, Victor Lima. På mig. Vad vill ni använda för helikopter på flygen? Det är ju lite små tight yta där, så jag tror Ospreyen kan bli lite väl mastigt och effektivt landa med säkert, så jag tänker Chinook. Mm. Då ser jag till att plutonen gör uppsittning i Chinook. Ja. Mörkul. Ja. Jag tar sport utav mitt fordon när jag kan enskes. Och när vi har flög in allihop. Affirm. Kan inte ge någon understöd tills jag är på marken. Nej, men vi fixar.
Vart är din lastbil då? Den är där borta. Där som står ute lite. Okej. Där i november. Har du... Vad heter det? Kan hålla med Little Bird så länge? Hålla med Little Bird. 4600 har vi nu. Han kan komma med mig. Skandi, satt dig på en bänk längst bak här, de här bakersta sätena. Yep. Så sköter du rampen här bak. Okej, ja. Och så så är jag pilot och Sigma co-pilot. Okej. Ja. Skulle du kunna bara skolla här så jag kan slänga på mig två rök? Go, go. Sigma. Ja, jag ska se vart man kan hoppa in på den här jävla helikoptern. Har ni kollat att den är flygduglig nu då, så att han har kört in inspektion? Tack mycket. Ja, varsågod. Co-pilot dörren. Så. Så. Uppsutten. Skandi, när alla är uppsuttna så är det tydligt med att du sköter ramp. Kan du ropa ut sen? Controls unlocked. Tanke. Det är inget sikte på gunsarna. Nej, du får spraya. Rimma, ser Rimma. Ser du Rimma svara, kom. Från Tango Rimma. Ska Tango Rimma hänga med infanteriet och invänta inflygen utav Tango Rimmas lastbil? Eller ska vi vänta och flyga in med artillerilastbil? Kom! Från Ser du Rimma, om det finns plats i helikoptern så... Ja, yeah. Har du möjlighet att ta upp låda ska jag ta ett extra KSB-ammo till LZ-kan och vänta där på din utrustning. Men ser du till att allting är färdig laddat och klart för Victor Lima så att han bara snabbt kan flyga in det sen så fort som möjligt. Kom. Tack Lima, fattar. Samtliga är det inlastade. Det är bara att hämta lastbilen. Jag ställer ut den. Sen är det tydligt på köparen. Så kom. Klart slut. Alfa serier från Golf Alfa. Golf Alfa uppsättning Chinook och redo att utgå. Klar skjuts. BB. Alfa serier, Alfa serier. Vad sa du? Windows-knapp? Same from Fox. Vi är uppsatt klara. Klar skjuts. Windows-knapp så går upp till Intercom så kommer till en pack. Fisken är på väg in så han kommer nu komma inom 30 sekunder. Släpper den på Connect. Connect. Taget. Är han på väg in nu då, eller? Ja, jag såg han connectade, så att han där väl var inne i hela inom 30 sekunder typ. Undrar du går för kemikal? Hade han problem eller? Alltså när man inte läser ordentligt och missar att synka. Ah, och då är det... Han hade väl fått ner 12 av 13 gig eller något sånt där. Let's get chemical, chemical. Da-na-na. Han kommer springa nu snart. Han är tillbaka, verkar. Ja. Har verkligen plats för alla i Chinook? Det är två platser så att jag ska gå. Om jag har lerit framför och bredvid mig. Om du slutar ta med såna stora blöjor och skita på dig hela tiden så kanske alla får plats. Ja, du connectar ju i alla fall. Ser ut. Ja, i allt för kännedom då så sitter Skandi längst bak och sköter rampen.
Han är först rampansvarig då. Ja, precis. Prio 1. Skaldi, du sköter rampen. Fan, är du fordran? Så det är Skandi som sköter lämnen alltså? Då har samtliga skyttegrupper sett en fin helikopter. Ni har framförallt att lyfta in flyg mot LZ-Kan. Slutkan. Kan vi inte vänta till kemikern precis är bredvid? Från ett taget ska vi invänta rekryten som är på väg. Fråga så. Ja, jag downgrade han lite och så man ser. Han får flagga. Chemical Connecta är in nu, såg jag. För en stund sen. Han får komma efter. 20 pers ska inte vänta på en. Om han inte ser. Från vi lät för samtliga Icepack-lyfter, klart slut. För alla sedan. Sektorerna vi landar på utgången. Norr när vi landar. Två kilometer. Det är svenska. Det var fan bra. Avbrott till nästa fot. 1,5 kilometer. Nästan danska. 1 kilometer. Svenska fot. Jag har 16 norr. 500 meter. Kommer landa nära H-öst. Ja, jag tänker inte gå på ejekt igen alltså. Öster är bakåt i helikopterns riktning. PRV. Österut är vänster i helikopterns riktning. Usch, jag minns fortfarande där. Han bara hoppar nu. Avsättning. Avsättning. Alla ute, Skandi. Alla ute. Alla ute. Trackade eller? Ja. Tog skott. Så tracers. Ja, oh, det.
Victor Lima. Jag läser. Från Tango Lima, heter jag på Telaspy till Asakan, frågaskom. Ja, vi är på väg till Carrion, standby. Slutkom. Lastbilen står tydligt ifrån på ljusetsfriden. Klarsut. Spränga och koppla då, eller? Det kan du göra. Ja. Yeah. Jag är sugen på att flyga lastbilen sin. Nej, det är bra tack. Jag gillar inte att flyga med lasten där. Tåget. Då kan du få vara repsläppare. Första repsläppare är anmäld. Tåget. Kländar du två gånger? Ja. Extended. Jag är kopplad. Sitter du bak och kollar? Det kan jag. Då är det 25 meter vi har nu då. Scandi hoppar upp precis ur. Nej, jag är kvar. Jag har repeterat animation att du håller på att hoppa ut ur bakluckan. Nej, jag tror precis för jag hoppade ut för jag ska kunna se... sitta här i mitten av hålet. Ja, okej. Okay. Nej, så jag är i. Lastbilar är med. Jävla skit. Sigma, kartar du repen 2x15? Kortat. Jävlar vad den där lastbilen kom. Dra mig lite samtliga icepack på väg med Tango lastbil till en Z-kan, klart. Fan vad den bobblar kraftigt. Ser du den, Scandi? Japp. Yep. Nice. Det är fortfarande kvar där ändå. Vad fränt du ser den från luckan. Ja, det var därför jag hoppade hit. Very nice.
1500 meter. Tracers. Dock inte mot oss, men... Så. 800 meter. Fan vad coolt att se tracers. Riktigt. Ja. Jag vänstersvänger nu. Var redo att slappa på mitt kommando. Och slapp. Peace cargo. Ja, yep, lastar där nere. Från Tango Lima till Victor Lima, bra släpp. Tack för hjälpen, sluka. Klart slut. Damn, vad mycket tracers. Ja. Snyggt teamwork där, boys. Nej, så här är Kinnock ska flygas med redig crew. Inte bara insnubbe. Alltså det gjorde det så jävla mycket lättare, Sigma, bara att du releasar ropes. Kunde jag fokusera 100% på smooth flygning. Tango Lima. Ja, och sen så hade vi kopplat att... kan ha... Ett röskande hade vi kopplat att vi inte slog i så. Uppdrag, ja. Sen. 10 sekunder, kom. Uppfattat. Klart. Tango Lima står redo för en uppdrag, klart sett. Tango Lima. Svarar, kom. Från Alfa Sierra. Kan du skicka två salvor på E 50 meter nordöst om UPK 104. Kom. 50 meter nordöst om UPK 104, 100 meter öster om Fox Alfas position, frågaskap. Svar ja, kom. Tango Lima, splashdown 20 sekunder, kom. Kom. Byter, klar sig. Står vi på en låda nu, eller vad? Tango Lima, rounds out, just oh. Splash, 10 sekunder, klar sig. Avsättning. Nima, runs complete, klar sig. Ja, vem är sugen på lite hammer? Är Sten då? Nej. Det är noll sekunder. Ja, vem är sugen på hammer? Jag kan flyga rätt kryter. Kör du icepack med han då? Mm. Flyga icepack. Har vi någon little bird ut dit eller är det bara HKP? HKP. HKP, då tar vi den här. Ja. Har du ens ett akan eller? Svarar jag. Jag ska rita en inflygningsvektor åt dig lite snabbt.
löser vi. Mörker, ser du till slösken bakom dig där att han hoppar in också? Doppler hoppar in i helikoptern också, eller? Tanglima, Tanglima. Tanglima, svar, kom. Från Sierra Lima, en salva HE, CT-markör 0617, UPK 107. Kom. Ja, det är en fin inflygningsväg där, så du kommer snabbt in. 0617 vid UPK 107, kom. Där, dragen. Kom. Sigma. Flashland 10 sekunder, kom. Ska du flyga eller spana? Du kan spana. Okej. Okay. Jag passerar från Iceberg. Iceberg kommer in till Älvstakan med en sticka förstärkningar. Klart slut. Nima, rounds out. Sista rundan. Fanska nu, klart slut. BTR 80, markering 3. 0618, markering 3. BTR 80. Tanglima, runs complete. Klart slut. Från med lite samtliga hammer i luften med air-to-ground missile och rockets. Klart slut. Laser på. Jag ser om jag kan locka laser nu. Hammer, hammer. Hammer svarar. Från Sierra Lima, har du möjlighet att söka av området runt omkring UPK 106-109, frågas kom. 106-109 spanas ASAP, kom. UPK 106-109 spanas i mig. Sjölima, Sjölima. Sjölima, svara kom. Sjölima, ifall det behövs så finns flares, så du kom. Är du uppfattat? Klart slut. Har du koll på vart det är någonstans i mig? Kartmässigt nej, men vi får se när vi kommer dit. Nej, jag bara tog en liten sväng från sidan. Ska vi se, vi kommer. Vi är rakt mot objektivet nu. Kom! Från Sierra Lima. En salvo HE. Sedemarkering 0619. Kom! 2 kilometer ut. Markör 0619, 100 meter öst. Där har du alltså att man brinner längre fram. På spana. Fel. C-markering 0619 söderut, kom. 0619, 75 meter nordöst om 105, kom. Kom. Jag vandrar jämt runt här och tar upp en spanposition. Han satte ner i princip rakt på en stridsfordon av något slag när vi droppar dem. Iceberg till att placera för kännedom, Tango Limas lastbil splittes upp, sprängs han direkt, klara raket från Elsa-Takan, klart slut. Se om du hittar någonting runt UPK 106 och 9. MK6, kan bara bruka HE från mig nu, klart slut. Jag ser bara massa shit eller massa folk överallt, det är väldigt mycket lik kan jag säga. Sierra Lima, Sierra Lima. Sierra Lima, svara kom. Har spanat av aktuella UPK:er, svårt att urskilja vem som är vem, ser mycket lik, kom. Ja, detta är uppfattat, det ska inte befinna sig några friendlies söderut om den blåa linjen på kartan, kom. Inga friendlies söder om blåa linjen på kartan är taget, slut kom. Fritt att bekämpa med
spräng UPK 106-109 på upptäckta mål. Klockan. Jag börjar köra. UPK 106-109 frittat nedkämpa klart. Jag laser mitt i gruppen på dem. Okej, jag ska bara ta range och vända in. Hammer svar. Från Sierra Lima, flertalet skyttar rör sig nu in norr om plutonen, sett markering 0622. Har ni möjlighet att bekämpa dessa frågeskam? C-tab 0622, vi spanar och nedkämpar slutkom. Klart slut. C-tab 0622, sätt laser på. Desorienterad just nu, men jag ska leta efter dem. Okej, jag går in då. Vet du vart du ska spana eller? Nej, det är typ bara svart och vitt så att det är svårt att se. Passera från Iceberg, vi ska komma ytterligare skyttare till Alsatakan, klart slut. Jag flyger över nära här då, om du kan visualisera vart det är han menar. Tagning emot, det känns klarsligt. Kan du geografiskt identifiera vart det är? Vägar, hus? Det är det jag försöker göra just nu. Ja. Victor Lima. Det är ett svar. Victor Lima. Tar du danskan nu? Jag kommer inte att sätta kvar. Velet svarar. Från Tango Lima. Tango Lima lastbil har sprängs. Skulle du ha möjlighet att kunna flyga tillbaka? Flyga hit en ersättningslastbil för oss kom. Jag håller på att flyga in skyttar nu, här med det aktiva i luften. Vi ska försöka lösa det så fort som möjligt. Kom. Jag har fattat att Tanglima klarar sig vid telet och så vidare. Så ni kan lägga det på ganska låg grad tills allt annat är fixat. Sluk upp. Klar. Hur går det, Sigma? Jag får fan inte skilja mellan Fend och Foe. Nej, men har du hittat C-tabben? C-tabben är borttagen. Okej. De håller på att röra sig in där det var fiende förut. Sierra Lima. Ja, då chillar vi då. Sierra Lima, svara kom. Spana efter fiendekontakten. Tango Lima är nu åter i tjänst, kan ge HE, slug om. Det är Tracers vägen mer norrut här. Där då är det Tracers. Håll koll på det området om du ser folk där. Det är någon enstaka skjuta. Från Sierra Lima, det är uppfattat. Ja, vi kör en rocket då. Redo för uppdrag. Sluka. Försut. Har du visuellt det den? Ja. Går in. Jag såg. Nu tappar jag. Nu vinklar den av. Där. Bra träff.
kryssning. Det är någon jävla tung HSB som panger på oss. Jag tror han lackar på det. Tror du? Se om du kan lokalisera tung HSB i närområdet där vi sköt. Jag ska göra det. Bygga lite range. Ligger lite höjden. Ser ingen TK-HSB i alla fall. Se. Spana lite där vid vägen där det är. Gör en sakta flyby än. Och hög höjd. Spana runt där lite grann om du vandrar runt lite med kameran. Lite norrut. Jag har ju lite öppna åkerfält och grejer där också. Jag har en stad här på vår vänster nu. Jag vet inte om det kan vara något där. Ja, precis som du kollar här. Inga hits. Inga thermal signatures på dem. Okej. Jag har ett compound mer västerut där. Lite söderut. Okej, ska vi se. Gå mer norrut. Så österut. Öster. Nordöst. Nordöst. Nord. Där har du något i närheten. Det där området där då. Det är ju något kampan där. Där då, precis där då. Ja, det är några bunkar och... Vet du vad fan vad det där är, jag ska kolla. Håll koll på den så bygger jag lite range. Saktar in och vandrar.
Sylima. Har du upp något eller? Jag håller på att kolla vad det är för något. Det är ett compoundet läge men det är ingen folk i det. Inga static guns eller så. Från Taganima, jag ser massa flares i luften. Försöker se om vi kan se något. Jag kan skjuta lite GRG flares för det är området om du vill. Kom. Det finns Akak i dem. Från Sierra Lima, det är inte nödvändigt. Ja, fan vad det är just nu. Z23. Är den aktiv eller? Förklart. Nej. Ja. Är det en stationär eller? Den är stationär. Ja, vi blåser den med en AGM. Har du laser på? Så det är på. Verkan. Jag träffade i närheten. Du vet inte om det var en träff. Ser den skadad ut eller? Nej. Okay. Alltså närheten en meter, två. Den träffar precis utanför bunkeringen. Okej. Okay. Ja, det får duga. Kan ju dra en rocket run där om du har koll på stället fortfarande. Ja. Har du en marker på? Markör på. Hammer svarar. Från Sierra Lima. Plutonen kommer nu att röra sig ut nordöst, blå linje. Ingen mer eld fordras i skogspartiet. UPK 109-117 i detta skede nu. Däremot får du gärna spana över området öster om LZ Sparta. Och ropa ut fientliga kontakter som finns där. Slukom. Spana öster om LZ Sparta och ropa ut kontakter som finns där. Slutkom. Klart. Ja, har du koll på LZ Sparta? Jag försöker lokalisera vart den är någonstans. November Lima, November Lima. Kom. Från Alfa Seras, fel från Sierra Lima, status på dig, frågas man. På NL-markering för att kunna spana ut på fältet. Än så länge ser det lugnt ut på västra kanten, så kom. Det hade du uppfattat. Vänligen släpp in, eller stig runt ut fältmarkering när du väl får syn på fientliga kontakter. Klart ut. Taget. Från VL1 till SL ser grönt ut på LZ Sparta och närområde. Slutkom. Tackar för det. Ska vi dra en snabb RTB och reloada kanske? Kan vi göra. Från VL1 till samtliga Hammer gör RTB carrier för att rearma. Klarslut. Fler som har laser igång också. Ja, annan.
Ser du liksom detaljer av terrängen i kameran? Inte med thermals. Nej. Så det är liksom svårt att urskilja om det är skogsparti och sånt? Ja, man ser bara typ vita prickar om det är fiender och sånt, ja, så svart i annat. Ja. Den är lite för mörk alltså. Exakt. Ja, jag förstår det inte så lätt. Scandi. Är du på carriern eller? Yep. Taget, vi kommer in från Östish typ. Så vi blir om glassbilen. Rullar. Tjena Lima, tjena Lima. Tjena Lima, Svartan. Från och med, det är två bunkersystem runt markering 13, 0637, 0639. Tjena Lima, svarar, kom. Från och med Lima, fel kanal. På markering 13 finns det två bunkersystem, 0637, 0639 med tung KSB. Var försiktig på norra flanken, nu kom. Tack för det, klart slut. Det är bra. Jag tar av GM:en. Vad tar du, Sigma? Jag tar Hydrat. Ja. Alltså, jag är lite sugen på att ta en Gaugan på någon av dem. Ska vi se. Scandi, har du möjligtvis sett om det finns en ny 10-lastbil här? Det står vid andra lastbilarna. Ja, men har den spånat då? Ja, den står borta vid andra lastbilarna. Okej. Okay. Viktorima, Viktorima. Välsvar. Från Tangrima, finns en ersättningslastbil på USS Freedom, Frostcom? Svar, ja, kom. LZ-kan ser ganska lugn ut, så ni kan flyga in den när ni har tid. Slut om. Det är taget. Vi preppar alldeles strax. Klart slut. Jag kör lite gansamma här. Hur mycket var det i dem förut, minst rösk? Åh, det vet jag inte. Jag kan ta upp till 6000. Ja. Nej, jag tänker så här. Scandi, du tar och flyger ut lastbilen med Sigma som rephanterare. Då kan jag fixa det. Vill du ha mig som co-pilot eller vill du ha mig som baklucka-snubbe? Sätt dig på plats 16 i helikoptern så har du sikt för luckan. Och du kan sköta repen därifrån. Jag kör fram lastbilen. Mm.
det stod tre lastbilar eller? Ska jag kolla. Står ingenting på det. Okej. Vad har du ni då? Det har ingenting med TL att göra. Nej, men alltså, hur många lastbilar var det här förut då? Var det 4 eller 5? Det var 4. Okej, okay, ja, men då är ju deras lastbil. Deras låda ligger. Sigma. Ja. Tango Lima, Tango Lima. Tango Lima, Stockholm. Från Sierra Lima, status på dig, fråga Skam. Tango Lima, sitter där på T1, inväntar en inkallelse, kom. Det är uppfattat, jag vill att du beskjuter området runt omkring höjd 31. UPK 106, 109, 108, då vi kan ha fientliga kontakter i ryggen där. Är det känsla för avstånd eller liksom parkera utanför rotorblock? Därefter invänta nya uppgifter för, eller nya eluppdrag. Slukom. U31, 106, 109, lägg några salver i området, invänta därefter nya order. Korrekt, kom. Svar jag, kom. Vad vill du leta efter? Du sa någonting, Ace Interact. Ace Interact, så väljer du Change Seat. Så väljer du Seat 16. Okej. Okay. När du sitter i helikoptern. Ja, det är ju samma allsäte som förut. Rekommenderar 15 meter replängd. Kan korta repen till 15 sen är ni i luften. Sigma, ser du om du kan korta repen bakifrån den? Ja, det går bra. Jag kan korta dem ifrån cargo drop. Eller cargo spacet. Och releasa. Ja, då kör vi LZ, Kahn. Sätter på intercom också, samma med Ace Interact Radio. Från vi lite samtliga icepack på väg till LZ, Kahn med Tango lastbil. ETA cirka 5 minuter, klarslut. Du är över nu, du kan gå rakt upp. Fortsätt rakt upp, rakt upp, fortsätt rakt upp, rakt upp, rakt upp. Bra, ni är i luften. Försök att inte flyga högre än 80 så att du får en bra descent utan att behöva gå rakt ner på slutet.
Håll en maxhastighet på 150 så att det inte blir för mycket rope tearing. Från vill ett hammer finns inte i luften just nu på grund av logistik. Vi har en skyttegrupp som riktar upp med GRG i den riktningen nu och försöker nedkämpa den. Klart hus. Vill ett svar. Från Sierra Lima, förbered en stycke ice pack med en stycke ammolåda för plutonen som står redo stand by och kan lyfta på min order för utflygning av material till skyttegrupperna. Kör. Från VL1 förbereder icepack med ammolåda redo för utflygning när så önskas, klart slut. Stick iväg nu, ni tar eld, klar slut. Status skande. Fyra droppar, vi är på G tillbaka. Taget, landa där du lyfte ifrån.
Han lyste upp landningsplatsen med lastbil. Enligt så framåt från. Framåt, du kan landa. Jo. Helikopter längst bort där. Ja. Den har låda i sig, så den är preppad för ammo-utflygning. Okej. Okay. Den vill du flyga nu, eller? De ropar när de vill ha ut den. Ja, okej. Okay. Sigma. Känner du dig upplagd för Icepack? Ja, jag kan flyga Icepack. Sigma kan ta den lådflygningen, så han får bli lite varm i kläderna. Så kör vi Hammer. Sen när det är dags att flyga ut kan vi vara eskort. Taget. Ska du spana eller flyga? Jag kan spana. Ja. Kan stänga av collision light och de där position light. När du lyfter sensingen. Jag tror collision är avstängt, men position är på. Ja, hur gick det att flyga in och var det smooth eller? Ja, du gick det. Nice. Det är lite lättare när någon annan sköter repen. Mm. Ganska bra flow hittills ändå. Ja. Jag kan tänka mig att det kommer bli aktuellt med LZ Sparta. Mhm. För den här lådan sen. Men vi får se. Ja. Sigma. Ja. Jag funderar lite på vart det var vi sköt på den där ackacken. Det minns jag inte riktigt, men jag för mig att det var en av baserna som vi förstörde i söndagsopen förra söndagen. Ja, för det, om man tänker lite söder om Genghis Enemy HQ-markören, så har vi alltså att Sparta. Det känns ju lite som att det var någonstans i norra änden på det öppna fältet som den ansätan är på. Kan vara. Mm. För tittar vi längre ner här vart de har VL1-svar. Från Sierra Lima. Jag vill ha in en stycke icepack med ammunition åt skyttegrupperna så nära byggnad 18 som möjligt ute på fältet. Har ni möjlighet till detta frågaskap? Från VL1, vi flyger in lågt, effektivt och snabbt till byggnad 18. Jag sätter LZ, slutkom. Viktlima för kännedom, uttransport.
Ja, ni hör det. Ska jag släppa ammo? Ska jag släppa ammo Sigma och sen plocka upp en desertör. Jag ska måla en inflygningsvektor. Flyg inte utan hammer. Nu fick man en snygg foto på muschen. Ja, Sigma, om du flyger orangea linjen till LZ-kan, så när jag drog en ny orange linje från LZ-kan upp till LZ-18. Ja, du kan lyfta Sigma så följer vi på det. Får du flyga in lågt på slutet där så inte du blir plockad. Det funkar fler än i alla fall. Nice. Jag bygger höjd så kan du spana mot objektivområdet som är där vid LZ-an. Taget. Borde vara klockan 12. Nej, bara jag ser inga värmesignaturer. Nej, det är så då. Så friendly trooper. Ja. Har lite fyr runt omkring. Kan slänga på laser. Ja, lock på din laser. Är det där fienden är eller? Är det där Tangolima spränger nu i alla fall? Oh jävlar, den var nära. Se kontakter i det området där som vi kan jobba med. Från om vi letar samtliga hammer i luften nedför span och kas. Klart. Inga direkt, alla är för långt nära. Jag ser tracers. En TK-sp annars på ett garagetak. Okej. Okay. Vart då någonstans i stan?
flyger precis till våran klockan 9. Okej, okay, är det nära friendlies? Ja, laser på den. Det är nära friendlies. Nej, det ska det inte vara. Du ser vart jag har lasern, eller? Ja, jag är på väg in. Jag går från det hållet, ja. Laser direkt på TKSP. Lite för lågt. Där ja. Nej. Lever det? Där var det en TKSP till längre bort. Okej. Okay. Ja, det ser jag. Det där är känns som mer än TKSP. Satan. Vad ska vi se då? Oj, jävlar. Fick vi han eller? Sa du? Nej, jag hörde inte vad du sa. Den byggnaden du tittar på. Mm. Om vi tar samma positionsläge igen. Så var det ett öppet område lite längre bort. Där det kom några jävla häftiga tracers mot oss. Jag får leta. Det är bara helikoptern i vägen. Ja, jag ser andra TK-spel. Samma ser också. Nej, där! Z23 ser jag också. Tar han med lasermissil? Nej, jag laser på honom. Det är fri sikt. Jag ska bara stabilisera. Vilken lycka, vi har två TK-spel vid området. Skjuter nu. Japp. Där, träff. Z23 nere, TKSP fortfarande uppe. Frågan vi letar samtliga hammer och nedkämpat ett stycke Z23 PS längre norrut i objektivet, klart för. Ska vi göra rocket run på TKSPS? På båda två eller den vi sköt sist? Kolla om den vi sköt sist lever. Han lever. S-håll, då tar vi honom. Nej, jag öppnar sig på honom. Han är barrikerad runt omkring med sandbags. För låg. För låg bort. Tar samma position igen. Status på honom. Sigma status. Sigma status. Står fader på backen och vänta. Taget. Hur ser det ut där vart vi pangar?
Scandi. Kör Scandi, jag har fått en pula i pannan och dött. Sitter en dörr i samma helikopter som dig? Ja. Och det är korkan. Ja, jag gör RTBF carrier. Från mig lite samtliga hammer RTB. Nedkämpat ett stycke TKSB, ett stycke Z23, andra pilot nere, klart slut. Jag lever tillbaka på båten. Hur fan kan det vara där? Ditt lik är ju helikoptern. Tango Lima, T1 är du. Nä, 0 sekunder respawn. November Lima. Kom. Jag kommer att hämta det. Aktuell är setmarkering 0707 samt 0709. Din nordnordöst, frågan ska. Väldigt aktuella. Jag har sett dem springa 20 meter från mig. Tryck upp. Fattat, klart slut. Coming in hard. Arriba hacia Lima. Sierra Lima, så kom. BMP 2 snurrar 50 meter norr om min position, jag ligger i en busk, jag tar skydd, tryck upp. Det är uppfattat. Kom. Still eller rördan på sig, fråga ska. Nu svänger av österifrån. Efterut, kom. Den åker västerut, fråga ska. Vi ska jaga BMP svänger nära november. Öster. Den åker ut på väg, okay. Precis vid väg just nu, den står still precis. Så jag kan ta på plåten om jag vill, hur kom? Det är uppfattat, jag meddelar vidare till Hotel Alfa, så är de på den, beredda på den om den fortsätter röra sig österut. Kom.
Den är på väg precis utanför mig. Nedanför mig, den svänger österut, full fart österut. Break, break från Hammer, vi är på väg till objektivet. Vi försöker hitta BMP och nedkämpa slut. Passerade precis markering 121 0713. Markering 121 taget. C-tab 0713. Sigma, om du vill, kan du reloada den andra Little Birden så länge? Kan du sätta ett plåster i pannan på Scandis lik också? Vad sa vi? 0713? Ja. Japp, yep. Jag ser vart den är någonstans. Ja. Den är 037, 4,5 km ifrån. Will do. Lasertan. Lasertan. Tangolima syd för ett drag från T2. Jag loppar in laser. Jag kollar området efter BTR, BMP. Ja. Det borde inte vara så svårt att missa. Den ska vara hyfsat nära november någonstans. Där, jag tror jag ser det. Taget. Jag ser det. Har du, står den still? Ja, jag står still med bakom träd. Okej, okay. Ja. Ändrar riktning lite grann. Fan, det tappar jag då. Nej, där är jag. Fortfarande bakom träden. Japp, jag tappar den lite då med värmesignaturen. Ja, jag cirklar så vi inte kommer för nära. Där ser den igen. Bra vinkel där den. Arslet har du... Ja, fortsätt här typ så får du arslet upp snart. Nej, på våran klockan 7. Där sprängdes den. Check. Nej, vänta lite. Den är fortfarande aktiv. Har vi visuellt på den? Japp, jag har frisikt på den. Rifle, håll stadigt. Försöker. Träff. Lever fortfarande. Får vänta och se om den kokar. Den börjar röra på sig den. En till smäll på den. Crew baila. Från vi letar samtliga BMP nedkämpad klarslut. Den brinner nu. Nice. Ja, jag ser fortfarande alla TKs ben av kvar. Ja, jag bryter höger så inte vi blir påskjutna. Ja. Kör en fyra barrage av rockets då. Nej, jag har de laserna. Det är friendlies nära TKSB. Nej, jag ser ingenting. Nej, det är... Inga friendlies nära TK-spelarna. Ja, sett. Vilken vill du ta? Vill du ha den höger eller vänster först? Whatever, bara ge mig något. Japp, jag låser på TK-spel. Har vi fri sikt? Ja. Gå exakt på TK-spel nu. För högt. Ja. Missar man den. Va? Missar allihopa.
egentligen. Så nu verkar det som Friendly's börjar närma sig väldigt nära. Ja, vi håller den. Hotel Alpha verkar gå in nu. Se om ni kan hitta några andra större mål om vikt. Ja. Jag drar en gunrun där bara för. För långt upp. Titta på oss. Ingen verkan. Nej, men det såg coolt ut. Nej, vi är ju. Det är bara därför du vet. Skapa content. För allmänheten får se och faktiskt säga att vi gör faktiskt något. Precis. Har du sikt på det området än eller? Nej, helikopter är vägen. Är det Friendlys nära där nu eller? Lite längre bak. Ja, jag håller den. Utan går vi flyger upp precis. Okej. Där är de. Åh jävlar. De är inte glada. Nej. Hammer, hammer. Hammer, svar. Från Sierra Lima, sedmarkering 07. Den kan vara fientlig HQ vi söker efter. Vänligen håll eld mot den. Slutkom. Håller all. Klart. Vad sa han? Friendly? Ja, det var någon high value target någonting. Okej. Okay. Från VL1 samtliga hammerar till B-carrier klart slut. Vet du vad det är bästa med den då? Scandi. Yep. Vet du vad det är bästa med den lufthalsningen var? Vadå? Det var att jag tittade rakt mot din gubbe när jag gjorde den. Titta på mig. Ja. Oh. Så bara bah. Jävligt. Kärlek. Kommer ingen Hot Sigma? Så? Kommer ingen Hot?
Lite väl hot. Ja. Tvärnit landning. Det gick inte så bra med rear-rotorn. Nej. Det skulle jag säga. Men vi överlevde. Ja. Ja, du har fortfarande ryggsäck där. Ja. Måste ju pusha gränserna lite ibland. Jag ser då att linan bromsar. Ja. Bromsvaj. Oj, oj! Jävlar! För helvete, säger man. Jag skulle bara grinda lite. Jag märkte det. Ja, vilken syn jag fick med det på streamen delvis. Sigmar kommer ut med lastbilen. Jag ska försöka inte köra på det också. Du menar jag försöker inte volta? Ja, ska vi se då. Kör vi reload Lima. Tar du rearmar 115 eller 114 kronor? Ja, det gör jag med. Ser du vinner först då? Ja, jag är redan på gången. Fuck. Jo. Men den där borta då, har den två? Ja. Han har till och med gjort gunrun. Ja, lite grann. Bara för show liksom. Content creation. Fick du fixat den eller? Så, nu kör vi lite minigun ammo. Skandö! Jo. Ja, god morgon. Gick det bra att laga eller? Ja, det gjorde det. Nej. Så, då var det färdigladdat då. Vill inte jag ska köra den här längre? Jo, det får du. Ja, det beror i och för sig. Bara om du kan göra en volt utan att trash. Det vet jag fan.
Kan inte du ta en screen på mig, Sigma, när jag står här med han? Ja. Nej. Vänta, vi ska göra en annan pose. Taken. Skjut inte på dem. Nej. Din kamera funkar inte lika bra som min gör. Är det så? Nej. Hello, infidel. Han ser rysk ut. Ja, du, jag fick en bra idé. Sigma, kommer du ihåg den där gången du råkar releasa en hostage på ökenbana? Det har jag aldrig gjort. Nej, men det var du och jag, och så var det någon mer. Jag minns inte vem i VN, om det var Smurfty kanske. Någon av oss råkade releasa en prisoner och så sprang vi febrilt och försökte få stoppa honom. Det slutade med att vi massmördade honom. Jag tänker så här, vi är på ett hangarskepp. Vart kan han ta vägen? Risken finns att han, om han är smart nog, så tar han en helikopter och sticker. Ja, i och för sig då. Eller att han hittar ett vapen på backen. Ja, men det är sant. Jag tänkte att han skulle få stå här när vi kommer in flygen. Han blir blöt i håret varenda gång vi flyger in. Ja. Ska vi se. Det verkar ju som de håller på att rensa upp det sista nu. Så det kan ju bli aktuellt med upphämtning av hela skyttet ganska snart. Mm. Kanske jag ska passa på att ta en sig break just nu alltså. Birbe. Victor Lima. Det är lite svårt. Från Sierra Lima påbörja kan du lösa en icepack med ammunition till LZ Sparta som sen vidare transporterar plutonen till LZ Logic därifrån? Frågas kom. Från V1, vi skickar Chinook med ammolåda och därefter vidare till Logic är taget slut. Tack för det, klart slut. Scandi. Ja. Kom nu. Jävla Chinooken igen. Ja. Ska du flyga? Nej, jag kan sitta bak. Velhetsfara. Från Sierra Lima önskar även en stycke nidel på LZ Sparta. Tryck om. Från Velhet taget ett stycke nidel skickar vi också. Slut. Ska jag ta den då istället eller? Do it. We'll go. Sierra Lima.
Önskar ni att vi påbörjar utflygning med en gång eller kom? Svar Jakob. Taget, vi lyfter nu ETO cirka 4 minuter klart. Säg till när du är uppspunnen så tar du kö på mig. Är det sjukvårdslåda ute i Niden eller? Ja, vill bara lyfter nu. Jag spinner upp. Jag tar Hoover State vid Carrion Schmidt. Ja, taget. Jag är uppe. Ja, kör. Gasar jag på till 100 här. Ökar till 150 170 160 just nu. Sverige Lima. Sverige Lima, svara kom. Orange rök på all sätta efterfrågas kom. Har du uppfattat orange rök kommer? Kom. Taget, klart slut. Tre, 2,8 km. 170 just nu. Börjar sakta in. Börjar bygga ner höjd. 1,5 km. Andra 20 km i timmen. Går ner i höjd här i låg terräng. Från Sierra Lima, orange rök ute på LZ. Klart slut. Flyger vi in här i låg terrängen, Scandi? Jag landar på röken, du landar söder om mig.
Tango Lima, Tango Lima. Blub, in på Nidl då. Tango Lima, Sago. Från Alfa Sierra, jag vill att du gör i ordning din lastbil med transport till en sätta Logic så att den kan transporteras in dit efter att skyttet har landat där. Därefter beredd sätta upp ny Tango Lima plats. Luka. Vill du att jag får flytta mig till fots eller ska jag vikta in med... Andra snygga också, men den där är ju... Ja, men du brukar pinga... Då fyller du på social istället i... Nej, det är inte många folk jag antagligen här borta som använder 4G. Lastbilen kommer behöva flygas för att det finns inget sätt för att köra om du inte ska köra i terräng som vi inte har någon aning om vad som finns där. Klara här, Tagning med fattar, tagning med avvecklat helt 2, rör mig till Älvsta Sparta, kontaktar Victor Ima för att be om transport till Älvsta Logic, kom. Ja, jag rör mig till helikopter. Guys, ja, det kan lämna. Cool. Jag har en till låda borta vid... Klar, jag är klar. Jag är full på henne. Och jag är klar. Ja, du är färdig, Ski. Erik, påbörjar dig. Yes, nu ska du på pappas. Jag har satt mig som pilot. Ja. Hej Tobak. Tack. Hallå. Hur går det? Jo då. Det går bra tycker jag. Skithärligt. Jag ser att du har fått ett bra vapenslag också. Nej. Har ni varit skadade så sätt upp i redkoppen. Var det bästa är gott nog vet du. Till full alltså. Vad sa du? Var det bästa är gott nog. Ja det är samma. Ska det klart, tack. Jag har ju bara varit avsvimmad två gånger eller död två gånger så att. Kan gå runt helikoptern på andra sidan. Kan vi gå? Tjock. Luke, ska jag fixa det eller? Ja, det kan vi göra. Du ska få in Luke i Chinook. Haha, vad roligt. Vad för det? Jag håller på, jag har slut på aid kit bara. Ett dokument som säger att det finns AA, en kilka. Kan gå runt. Ja, bra sida. Nej, jag bara följer efter dig så jag inte blir av med något. Jaha, men då kan vi vara med. Jag påbörjar det. Askrappen, askrappen. Det är bra. In i helgen. Ska jag hoppa in också? Ja, hoppa in. Spring. Ja, Jonasson, du är... Erk, du är färdig. Tack. Tackar. Jag vet inte vad som väntas på nästa... Räcker, jag kollar. Erk, men Johansson hoppar ut. Ni kan gå bort lite. Så. Kom. Okej. Okay. Ja, jag lämnar dig. Du fixar resten, eller? Sure. Fisken påbörjar dig. Skandi. Upp. Du och jag flyger Kinnocken tillsammans till Allsätta Logic, sen gör vi RTB hit, plockar upp Niden och RTB är härifrån tillsammans. Ah, okej. Okay. Ja. Ska jag preppa någon minering på Huey? Nej, nej, nej. Nej, nej. Okej. Okay. Jag vet inte om du höll på Happes, men jag packar dig nu. Tango Lima, helt få nu avvecklat, kraschet. Du kan, vet du kan göra det för dig själv. Det är ju, de där patronerna kanske kan potentiellt ta med Hammer, men ja, oklart. Om jag ser så beroende på vad det är för typ av hot. Men en kilka, det måste ju sannolikt bekämpas av infanteriet. Ja. Så initial uppgiften blir ju helt enkelt att landa, rör sig upp, söka strid, säkra denna höjden här. Innan vi ens kan fundera på och kanske även spana och kalla in TL eller VL mot dessa positioner. Så att vi inte behöver binda strid. Spana mot detta området. Sen kommer vi lägga upp en anfallsplan när vi är uppe på höjden här och vet mer om läget i hur vi anfaller. Mm. Så att det är typ de stegen du måste genomföra anfallet på. Men vi har ju ett begränsat interläge över. Vi vet bara att det är en mycket, ja, en större position här som måste säkras. Ja. Yes. Fan, jag som ber. Det är väl låg inflygning till LZ Logic då? Kan vara vettigt. Okidoki. Och trappa. Så fisken har ju allting färdigt. Självklart, det är när du är här. När skulle ni kunna TP övertransportera spill? Underbar, då syns vi här. Slutkom. Okej. Okay. Är Nidl klar? Ja, Nidl är klar. Beror det på dem. Okay. Så fort den är klar så kan den lyfta och ta sig tillbaka till bas. Så att vi får fler piloter som kan. Antingen hjälpa att få över Tango då, eller hoppa upp i Hammer.
Jag tänker att jag vill ha Scandi som co-pilot ifall jag skulle bli skadad. Ni går på toa och tar tre minuter. Ja, ni har tre piloter här nu, eller? Sigma är på rökpaus. Okej, okay. Ah, ja. Och vi har alla skyttegruppschefer här. Ja. Är det någon av er som har hittat mer intel? Nej. Geo säger nej. H? Nej. Nej. Ingenting som ni vill dela i alla fall. Exakt. Så. Vi kommer in kort här nu då. Att förflytta oss till LZ Logic. Det är nordväst härifrån. Väst-nordväst. Vi kommer att ta oss enligt blå linje. Och söka av. Primärt så kommer vi ta oss fram till linje line 1. Därefter så kommer vi att söka av fram till linje line 2. Det är ett stort parti, en kulle fyllt med AA och bunkrar och så vidare. Vi har väldigt dålig intel om det. Vad vi vet är att det ska finnas en kilka i området här. Runt 229. Våran uppgift då är att vi ska ta oss till staden Harju där vi ska förstöra fiendens fordon samt ammunitionsdepå. Efter att vi har säkrat av kullen sydöst om staden och samtliga grupper sitter redo på Leading Line 2 kommer vi sen då att ta och trycka upp till Leading Line 3 och sen upp norrut in i staden. Fråga, rörelsen mellan linjen 3 och linjen 4, hur rör vi oss då? Initialt så rör vi oss på en stridstriangel för att därefter gå upp på en stridslinje. Taget. Runt omkring denna byggnaden här. Möjligtvis att någon grupp får ta sig till 2-4-6. Någon grupp får fortsätta in i mitten. Alternativt att två grupper tar detta område, en grupp tar det området. Lätt att briefas på nytt där innan vi rör oss förbi linjerna 2. För då har vi bättre spaningsunderlag där så att vi kan måste agera på. Check. Det sista anfallet mot Leonidas. Skulle ni behöva rök där? Det ser ut som att ni kan springa så långt annars. Vart då tänker du? Tänkte mig här mellan 246, 242, 241 den, när ni springer där. Vet vi hur tätt skogen är här? Nej. Okej. Okay. Jag har just nu ingen MK6. Kalle, skulle du kunna fixa det? Kan undersöka med att stå på. Mörker. Då vi vet att det finns en kilka här. Jag vet inte exakt avståndet som den är effektiv på, men se till att hålla lågt till LZ Logic. That's what we do. Ja, bra. De kan väl panga upp till en 4 km, så det... Ja. Släpp oss 4 km från Simmavis. Nej, tack. Ja, men det ska nog gå bra. Bra. Då gör vi uppsittning i Chinook och lyfter inom kort. Hoppas att alla har genomfört ammunitionspåfyllnad och fixat med sjukvård. Yes. Får jag då? Snackar ni skit? Nej. Skulle vi aldrig. Au! Ja, de verkligen blandat på. Åh, hoppa. För gå runt på andra sidan. Det här var inte hoppa. Aha! Det är smalt. Jag kan tagga uppsätta. Lubb inne. Kör mig på loppet. Alfred. Oh. Lubb inne. Fox Alfa uppsatt och klara. Super. Bygg om. Eller Hamp super. Alfa sedan får gå upp här för uppsättning här i kyrkan. Klar slut. Här är vi. Stina Svajder.
Jättefint. Tack. Samtidigt är uppe och är redo klart. Ja, nej, jag fick den här specialplatsen. Kul. Finns inga... Pissehållet. Visst Lima från Sierra Lima, samtliga grupper uppsättna och klara för transport till LZ Logic. Klart slut. Okej, Fox. Vi kommer flyga till LZ Logic. Uppgift där, initialt säkra ner terrängen. Misstänker vi kommer hamna samma sektor som tidigare, det vill säga Fox säkra västlig riktning. Uppgift initialt, rörs upp mot Lidlarna 1, Lidlarna 2, säkra höjden via Intel om Kilka någonstans runt omkring UPK 229, så kommer jag göra en låg inflygning. Vi har också bekräftade fientliga positioner på norra sidan av om orange väg. Initial uppgift, rörs upp säkra höjden, därefter upprätta span mot Leonidas, där vår uppgift är att lokalisera ID-fordon samt ammunition och rörelse in och förstöra detta för att förstöra fiendens försörjningsmöjligheter. Två stegsanfall, Lidlarna 1, Lidlarna 2, därefter span, därefter nyordergivning, därefter framåt över fältet in mot Leinares för att utföra enligt order. Där fick person tillbaka till hangarfartyget. Frågor på planen? Tjusets, nu just det. Fox Alfa. Golf Alfa Alfa. Golf Alpha Sarkom. Hotel Alpha Sarkom. Sa du bara så här, Kalle? Ja, jag försöker få det att säga meningen. Hotel Alpha Sarkom. Golf hängde på. Ja, det var väldigt icke-formellt av dig. Ja, jag vet. I alla fall. Det är härligt att man tittar ut i ett fönster och ser träd som är liksom roten är högre än vad vi ligger på. Det känns bra. Fort i tjänst. Jag tittar på plaskefälten i luckan i golvet. Slänger ni metbrott. Här som heter Dersanta känns gott. GABA Nordväst. Det här är ingen mening att köra fisken. Nu kan man en gick då. Victor Lima från Sierra Lima. Se till att ni tar er tillbaks. Hämtar upp Tango Limas fordon. Transporterar till TL3. Så att han kan sätta upp sig. Välberedd så snart som möjligt. Klart lyft.
Tangrima står redo för eller drar från TT, klar sikt. Tangrima. Kom. Har du ditt fordon redan, frågar jag. Nej, men jag bedde så mycket jag kunde knipa knä. Jag bedde Gud, han gav mig en MK6 tidig födelsedagspresent. Kom. Ja, det har jag fattat. Du är i alla fall helt beredd. Tack för det. Kom. Vi ska ta lastbilen. Från Sierra Lima. Du kan antingen börja spåning upp norrut mot 223, 225. Alternativt hakar du på skyttegrupperna och håller dig nära dem. Ska jag komma? Uppfattat, håller mig nog på norra flanken mot 223, 225 nära HA. Den är kopplad. Ja. Tango Lima, gå in på kanal 5. Kom. Tango Lima, fattar. Klarsigt. Tango Lima, kanal 5. Kom. Jag är inne. Från Icepack, vi är redo att flyga lastbil till din position. Kommer att bära rök när vi närmar oss. Tangrim fattar, har grön och vit rök, ingen orange, kom. Lägg vit på begäran, kom. Tangrim fattar, vit rök är redo på begäran, kom. Klar slut. Är jag över eller? Japp. Kan du karta repen 3 gånger? Japp. Japp, korta 3 gånger. Lasten är fortfarande kvar. Ja.
Tango Lima, Tango Lima. Tango Lima, Tango Lima. Tar ni oss bakom? Poppa dig, poppa dig, poppa dig. Visselt. Ta mitt kommando, var redo. Ja. Release. Släppt. Bra släpp. Tack för hjälpen. Tango Lima lämnar VL5. Från VL1 är samtliga Tangolas bil avsläpp på TL3 marker Icepack RTB klarsätt. Victor Lima från Sierra Lima. När ni väl är åter, försöker få upp en hammer så fort som möjligt. Klart lyst. Hämtar vi Icepack eller Needle menar? Ja, då kör vi. Kan du vända rakt söderut och följa på mig? Gasar på. Sigma. När vi är tillbaka i FOB, eller på carrier menar jag, så ska vi ha upp hammer. Hammer är redo. Scandi joinar på dig. Jag gasar i fairway Scandi, så kör du ASAP och landar med Needle där du lyfter. Tango Lima, Tango Lima. Tango Lima, Sakon. Hävddrag norr om LL.
225, tror det står en ZU uppe vid röd markering 225, tryck av. Sigma, parkera med Little Bird uppe bakom Blackfishen så du är nära Scandi när han har landat med Needle på rätt position. UPK 225, tror du ska. UPK 225, nord, nordöst, lämpet position, tryck av. UPK 225 är nordöst och din position, är det samma UPK vi snackar om från Scandi? Ja. Nordöst. 225, korrekt. Tryck av. Tango Lima uppfattar. Vill du ha en direkt på 225 eller en annan riktning från Skam? Sprid ute på den höjden så blir det nog bra. Tryck av. Tango Lima uppfattar. Ändra position. GRK kan skjuta inom 5 sekunder, kom. November, spanarna har inte direkt sikt men kan se topp eller område fast nu. Han går in men fattar. Splashdown, 20 sekunder. Skjuter 4 runder och ser, berätta vart det splashar, kom. November, spanarna klart. Gunnima, runs out. Första splash, 10 sekunder. Fortsätt. Gunnima, splash, klar slut. November ser ut att vara det och finns det verkan på rätt område. Så vi hoppas på det bästa, klar slut. Gunnima fattar, fire for effect, 800 HE, 225, splash down, 20 sekunder, klar slut. Go, go, go! Tagnima, samtidigt runda av 4R. Splash, åtta skit, crossing. Från vill 1 så samplar jag hamnar i luften nedför spawn och kals, klart slut. Tango Lima, runs complete, klar slut. Tango Lima, för Lima. Tjena Lima, svarar kom. BTR 90 på väg norrifrån, inkommer norrifrån 0808, BTR 90 ISV, hur kom? Det är uppfattat. Jag meddelar övriga skyttegrupper. Klart slut. För kännedom,
Jag har ställt den andra hammern snett bak vänster från Ospreyen. Jag har parkerat ammolastbilen bakom Little Birden. Så ni kan parkera eran Little Bird brev bakom den andra och har då ammolastbil bredvid er. Och så kan ni bara hoppa in och ta nästa hammer om det är nödvändigt, så får den på carriern rearma. Scandi. Jag går jämt AFK, men jag är på Discorden. Jag ska bara käka en knäckemacka. Jag tar taget, jag håller repen. Taget, du får gärna poka mig på Discord om det blir behov. Enligt kartan så ska jag nästan rakt ovanför dig, kom.
ser nu. Det var allt. Sluta om. Absolut. Ah, jag tar bak. Det är inte mycket action här uppe mer. Är det inte mycket action? Nej, vi hade en kilka som tog låsning på oss, men den tog skyttet ut väldigt fort. Det var ju bra. Det heter nog till snart, ska du se. Have some faith. Kommer garanterat ett motanfall snart. Ja, vi står i alla fall där på standby, så har vi skött ett span så länge. Viktor Lima. Velet svarar. Från Sierra Lima, preppa en stycke icepack med ammunition. Beredd inflygning till... Compound 4, markerat på kartan. Jag hoppas att det ska finnas plats där för att påfylla ditt ammunition till...
Pound 4 taget, preppar en Little Bird med ammo klart slut. Vi tar av mot ifrån där vi södra av mittivet. Dra ut där på 2. Från vi lite samtliga ice pack på väg till compound 4 med ammo klarslut. Better. Landar Tango reloada. Thank you.
Arizona is back på väg in mot compound 4 och hoppar öka om möjligt, klart. Tack, Nima. Runs complete. Effective på frågas, klart. Sorry Merkel att du fick någon rök. Ja, det är lugnt. Vill du att jag flyttar mig hit eller? Nej, det är lugnt. Vi får snabba och få fylla lite samtliga grupper och sen ska vi trycka vidare. Ja. Why? What? Här. Tackar. Ja. Vad är det för jävla kastare han piloten har? Tack så mycket. Va? Var det du som kastade rök? Ja, för jag tog skott här. Nej. Nej. Snacka skit, stod på över dig. Lima, ser Lima. Ser du Lima, svara kom. Det är Peter Sten som snackar. Frans, vill du med att vara framme på det? Kom. Hammer, landa vid Tango och reloada AGM. Och så ska ni köra LOB-läget, bara för tydlighetens skull. Golf Alfa. Och dippa nosen lite mot målet när ni skjuter. Har ni möjlighet att skicka en omgång till min position för att hämta ammo åt er grupp, fråga ska? Tack för det, klart slut. Du, ska jag säga det här på svagare? Det här var fan den fetaste actionlandningen idag. Tvärnita i sidled och touchar ner snabbt som fan. Ja, jag hoppas att du ska få flyga ut här i fred sen. Ja. Det går säkert bra. Ja, det blev lite improviserad landning. Du, allting känns improviserat då. Nej, jag tycker det har funkat bra med dina direktiv och så. Ja, jag försöker inte liksom lägga mig i detaljstyret särskilt mycket. Nej. Folk får lösa det. Ja. Ja, men det är så man ska göra. Allt baserat, svarar Carl. LOBL. Lasse, Olle, Bertil, Lasse. Från Sierra Lima önskar två stycken salver HE, sätta markering 0829. Väst om min position. Kom. Svar Jakob. Alfa från Alfa Sierra, Tango Lima beskjuter nu, sitta markering 08.29, splashdown 25 sekunder, klart slut. Fortsätt Alfa. Splash,
Alltså vilken jävla mörd det är. Okidoki. Jag tror du har klart att lasta upp och lyfta. Ja. Ja, så mysigt att sitta. Vid oljetanken. Under beskjutning. Ja. Ja. Jag får se alla svara kom. Golf Alfa 3, Golf Alfa 3. Back out to bit.
Sierra Lima från hem. Hem gör RTB på fyllandet av bränsle och ammunition. Klart slut. Hem gör RTB. Uppfattat. Klart slut. Och där förlorar vi Sigma. Tåget. Tappar den från radarsiktet i alla fall, så att tolkar det som någonting gött. Ja, det är bra. Om du kommer in ifrån aktern på hangarskeppet och passerar Little Birden, så parkerar du hammern höger om ammolastbilen. November Lima, November Lima. Boga. Kom. Från Sierra Lima, slutmarkering 0835 samt slutmarkering 0838. Hur aktuella är dessa frågor? Kallar precis in tango på att rensa den ängen och gömmer sig i skogen där. Han vill att du ska flyga rakt över skallen på fången. Jesus, vi kommer så nära. Ja, nu behöver vi inte egentligen as nu. Spraya lite till. Tagning var till ängen 243. Splashdown 10 sekunder. Klart slut. Ja, det är heligt skönt. Vart är Sigma då? Jag vet inte, han disconnectar. Okay. Ja, vi väntar lite på honom. Nej. Han är ju först. Ja. Nej, han behöver bara en bas, en AG och lite bränsle. Sen hade han behövt dock lagas. Kan du fixa den lite snabbt, tror du? Ja. Mm. Rulla ut löspen. Oj, vilka krav alltså. Ja, vill du få den att den ska bli lagad så... Eller kan du laga den ändå? Ja, jag kunde visst det. Ja, jag tror det supportas av alla lastbilarna. Japp. Samma med ammunition. Mm. Det är bara bränslen. Ja. Jag fixar bränslen.
cirkeln där brinner eller någonting. Kom. Svar nej, ser inte bra på den kullen. Du kom. Till taget. Tack i alla fall. Kom. Snyggt. Pumpar ut bränslen rätt ut. Ja. Vad fan är det som stenar där borta? En Sigmas ande. Jag hörde så här liksten. Sen slut. Jaha. Här vet du. Det är här man ska sitta, vet du. Vad gör du? Jag sitter där och myser med en minigun mellan benen. Okej. Okay. Tango Lima, Tango Lima. Kom. Från Alfa Sierra. Tre salvor spräng. Zeta markering 0843. Kom. Ja, oh, skytteslut. Vänta lite, Tango Lima drar om återigen. Vi kan få ta den. Jag sekunder, jaha. Kom. Vänta lite där nu ska vi se. Därefter vill jag att du fortsätter i en rak linje. 100 meter norr. Ta kort. Med spräng. Kom. Tjena. Därefter 100 meter norrut. Kan du upprepa ordinarie sprängmarkör, kom. Vi ser. Ser du den här orangea linjen som går in från bukten söder om objektivet? Ja. Det, du ser där vart den går in över stranden. Mm. Där har du en jättefin öppning som du kan flyga lågt in. Mm. Och sen följer du linjen upp. Och så ser du slutet på den korta orangea linjen. Det är 2-4-3. Flyg in där och landa på den, någonstans på den korta orangea linjen. Släpp av och sen flyg ut samma rutt. Okej. Low and fast. Okej. Vi ser vart det är slusken. Här är bakom oss. Okej. Kom. 0844 markeringar väst om min position, kom. Ska det bli actionflygning? Gött! Yeah! Kom! Go! Iceberg, kommer in med ett stycke skyttesoldater till Z-markör 243. Kom. UPK. Jag har lagt en LZ-markör åt dig där också. Kan du pusha lite längre fram ända till skogsglänta från markören så gör det. Ja, vi provar. Tango Lima, runs out. Klar slut.
Lima, runs complete. Tango Lima laddar om. Åter är redo om 2 minuter. Klar slut. Det är den näst sista orangea linjen slutar. Där har du ett compound. Det var där du släppte ammo förut. Du borde kunna passera relativt lågt om du flyger över compoundet lite mer höger till. Okej, vi kollar. Victor Lima, Victor Lima. Med ett svar. Från Alfas, fel, från Sierra Lima. Behöver en stycke icepack med ammunition in till min position. Från mig lite taget, en Little Bird på väg in till Hellsetter Reinforcement med ett stycke skyttelsoldat. Det finns en ammolåda i den, samordnad direkt med Ice Pack och poppa rök från honom i slutet. Ice Pack, Ice Pack. Ice Pack svara. Från Sierra Lima, har en stycke Hellsetter, jag kastar orange rök på den. Den befinner sig 50 meter öster om min position. Jag poppar rök nu, kom. Rök ute, klart slut. Ja, headsetet hängde sig. Det hängde sig spelet också. Ja, det är lugnt. Från VL1 till SL, epic timing där, klart. Jävla en rubberbanda Scandi. Status Scandi. Vart fan tog Scandi iväg? Vi får köra en ny. Vad hände? KSP verkar gilla mig. Ja, okej. Okay. Hej. Öppen cockpit och allting, så det är perfekt. Ja, det är med fasran hade du varit färdig och bara landat där, men oh, ja. Det är ju inte... Nej, jag hann inte. Det hann precis öppna eld på oss och liksom ja. 2 sekunder sedan bara boom! Ja, det är inte ditt fel. Ja, då ska vi se då. Skyttesoldaten lär väl komma alldeles strax också. Satt dig som co-pilot. Victor Lima, Victor Lima. Helhet. Från av Sierra Lima, behovet av en ny icepack med ammunition. Kom. Ett taget, vi håller på och preppar. Slutgång. Slut. Sigma, jag tar den. Ska vi ta det med Hammer? Antyder du? Lima, ser Lima. Ser Lima, svar på. Tango Lima, Tango Lima till oss. Man måste se fram till 4. Ja, om du kan lasta in, scrolla först. Svar Jakob. Ska man fatta Tango Lima avvecklat till 4. Sigma, kom till Hammer. Du flyger Sigma tar co-pilot. Okej. Sierra Lima, Sierra Lima.
Sierra Lima, Sierra Lima. Från Sierra Lima, vänta, klart slut. Svar ja. Tänker lika. Sen kan ni ju bedriva span och kas från säker position. Victor Lima, Victor. Från VL1, föregående Little Bird tog kraftig eld och TKSB när han skulle landa hos dig. Området säkrare nu under skom. Från Sierra Lima, lite oklart på det. Skyttegrupperna rapporterar in en stycke BTR. Runt omkring Leading Line 04 västmarkering. Kom. Leading Line 0, Leading Line 04 västmarkering taget. Jag rekommenderar att Hammern eller Little Birden bara landar på alla sätt av reinforcement och kastar ut lådan där. Kom. Om det kan göras utan att helikoptern går i luften så har ni framåt på det. Kom. Klart. Jag har flyttat all Z-reinforcement ner till 243 markören och ni kan landa där. Bedömer ni att ni kan pusha fram skitlåk lite till i höjd mellan TL4 markör och annan markör så gör det, men bättre ni får ner lådan än inget alls. Och sen flyg lika lågt söderut när ni har byggt avstånd. Åh! Oh! Fan! Ja, vad roligt. Jag skulle precis vända mig när du sköt sådär. Så det var så jävla bra. Jag förstod att du var lite AFK så jag väntade tills du rör ja. På det. Ja. Nej, jag satt och mässade på telefon. Du snodde ju min bil så vad fan. Varför väntar du? Ja, nej, precis. Jag kunde inte motstå att ta på den. Ja, precis. Den mest praktiska fordonet på ett hangarfartyg. Men du vill flyga ut? Ja, jag vet inte. Det kommer jättemycket motanfall där på västra kanten. Alltså. Okej. Okay. Dör man bara, ja. Men om jag sätter dig på den allsäta reinforcement eller ja, lite? Det funkar säkert. Vi tar Hugh in här då.
tar och flyger ut Annal med Nida då. Taget. Från lite samtliga flyger in November Lima till Alzeta Reinforcement Closure. Kan ni bedöma om det är mycket fiendeskyttar nära Alzeten? Folk verkar inte säkra det området här, så. Nej. Ja, men där gick bort mot dem. Lima, till Lima. Ingen minns en fegis. Nope. PT är, du är mina drömmar. Ja, säg dig! Ja, jag är lite busy. Från vi lät Annal avsatt på Alzeta Reinforcement. Nidal, Baylar, ASAP. Se om ni kan landa vid TL och reloada, eller så drar det fort som fan till carrieren och fixar ny helg. Ja, men då får vi carrier för rear, snabbt som fan, ja, så kommer det
Jag kommer att slänga två stycken och en till på den little birden som står på carrier. Ja, jag ska fixa på den som står på carrier. Ta en AGM och ladda när ni... Scandi, ta en AGM. Ta co-pilot. Jag kan inte rearma den här. Vänta, håll kvar den. Håll kvar. Nej, den visar som att det är fullt. Det är inte. Chop. Ja, det var bara där. Jag har armar som är så jävla långsam. Jag är ute och jagar stridsvagnen för fan. Ja, vet jag, det blir utslaget så att... Så, chop. Ja! Ja, ja, ja! Jag vill leta samtliga hammer på väg ut med fyra stycken air-to-ground missiles. Nu jävlar ska stridsvagn få piss, klart slut. Jag vill höra MBT nedkämpad av Hammer. Ja, det ska du få.
Sirene Lima från Hammer. Hammer on station om 2 minuter. Klarsut. Hammer från Sierra Lima. Jag vill att ni täcker eller spanar runt omkring, bekämpar stridsfordon som är på väg in samt att ni kan få sikt på lastbilar och så vidare som står inne på objektivet som sen ska sprängas utav skyttet innan vi drar oss ut. Sluka. Men vi sitter på spejning och kollar till fyrverkerierna. Klart slut.
att kanske detoneras på din position. Vänligen evakuera området så att inte du hamnar i den explosionen. Kom! Explosion har redan skett. Jag hjälpte demolition. Big break från Hammer. Vi har Red Air i luften. MI8. Förslut. Oljedepåer i närheten. Vi har en hint på min position. Jag tar skydd. Klart ut. Jag går in till anfall på MI8. Klart ut. Ska jag dra upp en hammer till eller? Ja, om du vill. Så vi kan ta igen en MI8 så vi ska se om vi kan få tag på. Jag har tänkt på att ni inte hade raketer. Ja, men kör lite sportsligt då, så kör vi Gatling Guns. Ja, jag kommer med en hammer upp. Har ni fått den eller? Nej, men vi jagar efter det precis också. Den får tryck på ett Tango Lima. Sköt den ut Tango Lima? Försök det. Okej. Är han med objektivet? Flyger han högt eller lågt? Han landar precis där vi skickar av igen på vraket. Så har du utslag nu. Taget. Jag flyger in. Let's try. Från Kiralima önskar en stycke flashback på LZ reinforcements för transport av skyttegrupperna bakåt till Carrion. Från VL1 taget preppar Kinn och flyger ut inom en minut. Slutkom.
Eller till samtliga Iceberg Chinook på väg till Alsetta Reinforcements. ETA 3 minuter. Sörliman. Sörliman, tror jag. På beran, pappa gärna rök, slut. Slå ut BMP. BMP ska ni kunna njuka med AG. Det var inga kvar. Vad har ni ambantat på? En på hinden och sen försöker vi skjuta på de här BMP-erna. Okej. Okay. Kärlima, ska jag hålla på allsätan eller är det för het? Taget håller slutgång. Så det kan jag. Jag får aldrig ge mig om vi kan.
sköt någonting, det är det jag menar. Vi får köra Wild Weasel. En exakt rapport till askknappen. Okej. Okay. Jag spanar mig mot MBT tills alla har suttit upp. H kommer ut sist. Ja. Bubbsuttan. Dra en Wild Weasel nu. Chap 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 chap. Alfa Sierra disconnecta. Är alla inne? Svar nej. Ja, chappa nu då för fan. Golf är klara. Golf är klara. Samtidigt är uppsatta klart. Bra väg, sista man. Framme. Lyfter. Kör vi Segafossa? Ja, okej. Okay. Iceback RTB, ni kan ha RTB. Vi går inte på gamla, vi tar 70 vid Chinooken, tror jag. Det var lite skuld liksom. Det har vi aldrig gjort förr. Kan vi inte ta bild vid min dubb nu? Vad är det på? Kan man några stridsvagnar? Reda mitt ben, tror jag. Nej. Jag slipper stå med krycka på benen. Jag har en yxstående på. Jag tycker vi alla helikoptern tar och sjunger för Kribbe, eller på, för Warhunger på hans födelsedag. Det kan vi göra när vi kommer av sen. Det har aldrig gått bra när vi försöker sjunga i det. Filana, jag ser dig IRL. Vi ses på torsdag, Ward. Det gör vi för FIFO. Men det är ju det, Orr. Vill du komma åt mig för att prata med farbror och Rose först? Jag vet. Pathfokus kämpa sen går för att vara med på segerfort och sen sparka igång sitt mål och ska med. Det tycker jag absolut är viktigt. Jag tror första gången han blev tonskämpat på allsätt. Path? Ja, han har gjort det. Ja, han var ju plutonchef 2018, ja, 17, 18 och sånt där. Jag ägnar sig för länge. Kick efter Benson innan det finns, jag vet inte, så långt tillbaka kan jag inte tänka. Och så kraschar vi på flygdäcket. Ja.
Ironin skulle vara om man ställer den på kanten så vi backar ner i vattnet. Jag gillar att någon får ploppa en rök på hangarfartyget som att de behövde det. Jag vet ju liksom inte vart jag ska landa riktigt. Nej, exakt. Titta på det här stora föremålet som är i kunden. Val. Det stora blåa. Jag sitter då. Sittning. Ja, sittning. Fuska. Vilken sektor hade vi gått? Sektor blöt. Hej då, Aqua! What? Nej! Den tappar ner vattnet. Någon jag ska förstå. Jag fick en bil i huvudet. Vi får ta en snabb bild, annars dör jag. Alltså, hej då, gammal. Förvårdhangare under flygdäck. Och sen tar du en respawn så går det väldigt, väldigt fort. Blöb, jag avslutar den. Bara så du vet det. Fixan. Fightas inte med det. Får vi se hur länge jag överlever här nu med mitt brutna ben. Nu är det 2 sekunders respawn. Räcker 2 sekunders respawn. Ta. Är det Rocky? Någon skjuter han i huvudet. Han hör inte dig. Oj. Respawn, det är kort respawn. Jävlar vad jag luktar. Det är fint. Ja, det är bara jag. Nej, jag ligger under. Jag kallar honom. Blubb, kom ut. Nej, men vad fan är det? Va? Kan jag kläder och kallar Rocky? Kan jag kläder och kallar Rocky? Jaha, det är ju det. Hej nej. Så det är någon som ska ta snacka lite loss där. Det är tunt flygdäck. Jag landar för hårt på det. Nu du ska rikta dig mot kameran. Tänk på att ni har baskiga grabbar. Det har jag inte. Ja, de som har låst upp det. Gnid inte bara gör det. Det har jag inte. För de som har låst upp det. Måste vara minst level 50 för att ha låst upp basken. Minst. Vilken level är det? Vi har swishat 200 till enfisk varje månad, så... Gör du det varje månad? Jag hade en engångskostnad istället. Trivo, kom med, ställ dig här! Nej, jag var inte med. Åh oh, nej, Barangers flint. Kom med, jag är på det. Det spelar ingen roll. Vi behöver fler folk. Polar ut strykfoten, nu får du med. Jag har knäppkort. Ställ dig vid oss och ge upp helt enkelt, så visar du att du är med mig. Jag bara flyr för helvete. Kolla här. Vart ska du ha det jävla kortet? Nu dör jag snart. Ja, jag har svängt för helvete. Fucking tejpa jag då. Nej. Har ni funderat på att inte bli träffade? Man funderar på att inte åka igenom flygdäck kanske. Vill man bli träffad så ska man ställa sig på. Vad skulle han där göra? Så jävla gud som man bara... Okej. Det bästa är förlåna, om du siktar på chans så är det kemikas att få backlash. Ja, men det är lugnt.